Tänk dig ett par som får två barn. Hur sannolikt är det då att båda barnen är flickor, att båda är pojkar eller att det är en av varje? Ja, det är väl enkelt. Det måste ju vara lika stor sannolikhet för alla alternativ. Så här. Men vänta lite nu. Enligt Statistiska centralbyrån är det 50% chans att en tvåbarnsfamilj har en flicka och en pojke. Hur är det möjligt? Vi börjar att beräkna sannolikhet i decimalform. Det är 51% chans att ett barn som föds är en pojke och 49% chans att det är en flicka. Men för att det ska bli lite enklare att räkna så säger vi att det är lika stor chans att barnet är en flicka eller en pojke. Alltså 50%. Och 50% i decimalform, det är uttryckt som 0,5. Chansen att få två flickor är alltså 0,5 gånger 0,5. Alltså 0,25, som alltså motsvarar 25%. Sannolikheten att få två pojkar är förstås också 25%. Då måste sannolikheten för att få en av varje sort vara 50%, precis som grafiken visade. Men ett sånt här problem kan också lösas genom att rita. Vi ritar helt enkelt upp alla tänkbara alternativ. Om vi säger att första barnet är en flicka och andra barnet är en flicka eller en pojke, ser det ut så här. Om första barnet är en pojke och andra barnet är en flicka eller en pojke, ser det ut så här. Och nu är det enkelt att se varför det är vanligast med en av varje i tvåbarnsfamiljer. Det fina med matematiska problem är att de oftast går att lösa på olika sätt. Ibland är ett sätt smidigast och ibland är ett annat sätt lämpligare. Och ibland spelar det ingen roll vilken av strategierna man använder. Det är helt enkelt en smaksak.